Är jag med dig, Jörgen? Då vill jag börja med Nina Björby, ordförande i kulturutskottet, och säga att jag är otroligt glad att vi i år faktiskt kan vara dubbelt så många som vi brukar vara vid stipendieutdelningen. För alla er som sitter här, det har ju varit ett, framförallt tänker jag för er, ett otroligt tufft år. Vilket gör att jag också är jätteglad att Region Västerbotten faktiskt har kunnat utöka stipendierna. Det innebär ju då också att ni kommer få höra min röst dubbelt så mycket som det brukar vara. Men det hoppas jag att ni klarar av. Sen vill jag att ni ska veta också, för oss på regionen, såväl politiker som tjänstepersoner, så är grunden konsten och det konstnärliga. Och att vi aldrig viker en tum på den konstnärliga friheten. Det får vi inte göra. Och allra minst i de här tiderna så är det så otroligt viktigt att vi håller fast vid. Sen, och det spelar ingen roll om man jobbar med film eller slöjd eller mat eller konst. Alla genrer måste få det uttrycket. Sen finns det ju också, ni har ju en del i vår samhälle också. För den utveckling som sker i Västerbotten, om det så är turism eller hälsa eller regionala utvecklingen. Så att det hoppas jag att ni förstår också, att ni har väldigt dubbla roller för oss. Och inte minst tänker jag också för oss som människor. Det ni ger oss i form av vidgade horisonter, se andra möjligheter, kunna hantera jobbiga saker, förstå världen lite bättre. Och ni gör också, var och en av er som är här, Västerbotten också till en bättre region att leva i. Så att jag vill egentligen från djupet av mitt hjärta tacka er för att ni finns. Och sen såklart också grattis. Och då vill jag börja med Alex Rosa. Vårt stora konststipendium. För du jobbar på ett inkluderande och lekfullt uttryck. Och du undersöker frågor som identitet och tillhörighet. Du blandar material och tekniker på ett gränsöverskridande arbetssätt i verk som berör kommunikation och mänskliga relationer till omgivningen. Och vi är djupt tacksamma för allt det du hittills har skapat. Och ser med spänning fram till allt det som komma skall. Och då har vi våra två kulturstipendium film. Och då börjar jag med Fredrik Oskarsson. Du har djupa rötter i den västerbottniska dokumentärfilmsmyllan och tar de lokala historierna till resten av världen. Och det känns som att allt är präglat av en stark kärlek till just Västerbotten. Engagemang, lugn och långsiktighet präglar ditt arbete som spänner över flera årtionden. Du har en karaktäristisk ödmjukhet och i ditt skapande som också har kommit att betyda mycket för nya filmskapare här i regionen. Så tack! Nästa person på film, Anna Brodin.
Och du har ett mångfacetterat arbete med film som präglar ditt arbetsliv. Föreningar, festivaler, kursverksamheter, radio, biografarbete och det årliga sommarläger som är lite av de delar du jobbar med. Och utöver det så har du också regisserat en egen prisbelönt film likväl som arbetat med andras filmproduktioner. Och det känns som du är en filmare vars drivkraft betyder väldigt mycket för Västerbottens filmliv, helt enkelt. Så tack och grattis! Då har vi tre stipendiater på slöjd. Och då börjar jag med Molly. Din träslöjd är rätt fram, glad och lekfull. Ett starkt uttryck med en blandning av humor, tradition och färgsprakande upptäckarlust. Och du får nu genom stipendiet möjlighet att arbeta vidare med den barnbok som du har påbörjat. För att inte enbart i trä utan också på papper sprida det uppsluppna slöjdevangeliet. Tack och grattis! Ola Ling. Du svarvar skålar med en precis form och lätt siluett. I en tid där många andra bara rusar mellan ständigt nya hållpunkter väljer du att stanna kvar vid skålen och borra dig djupare in i dess universum. Genom att förändra en yta, experimentera med en teknik eller finjustera ett mönster så tar du kärlen vidare med eftertänksamma, målmedvetna och nyfikna steg. Så kan handfast slöjdforskning ta sig ut. Tack och grattis! Och Stefan Markström. En visuell tolkning av det talade ordet kan hjälpa vissa människor med funktionsvariation att både själva göra sig förstådda och att bättre förstå andra. Och det tar du fasta på när du i samråd med pedagoger inom särskolan vill undersöka vilken roll slöjden kan ha för att underlätta kommunikation. Och genom stipendiet så får du nu möjlighet att bredda din kompetens inom området. Och om jag förstått det rätt så efter pandemin så är planen att låta projektet möta vardagen i särskolan. Utgångspunkten är viktig. Alla människors rätt till en röst. Tack och grattis. Då har vi våra konststipendium musik. Och jag börjar med Mikko Savela. Du är en modig musiker som genom ditt utforskande på gitarren tagit musik till nya dimensioner och utvecklat den med ljudkällor på icke-konventionella instrument och tillbehör. Med det rytmiska som grund improviserar du och utvecklar soundet så att ingen konsert låter den andra lik.
Hela världen är ditt arbetsfält och från basen i Umeå samarbetar du kontinuerligt med etablerade artister inom genren. Och vi vill ge dig möjlighet att fördjupa ditt konstnärskap då du är en målmedveten musiker som vet vikten av koncentrerat arbete. Tack och grattis! Sen vill jag att Frida Johansson kommer hit. Frida, du blir allt mer en nod, vilket delar av musiklivet i Västerbotten kretsar kring. Med en bas i traditionsmusiken bjuder du till samarbete och projekt inom många områden. Då du dessutom skriver egen musik och får uppdrag att komponera till dramaturgi blir ditt verksamhetsområde ännu mer omfattande. Du är en driven musiker som sätter guldkant på det mesta du jobbar med och verkar för en mer mångfacetterad och inkluderande musikbransch. Och vi hoppas nu att du får förutsättningar att fortsätta verka och utvecklas som den begåvade heltidsmusiker du är. Tack och grattis! Och då har vi det sista stipendiet, Ella Nilsson. Du vill vara på den sidan, du går bra. Ja, hur ska man sammanfatta allting? Det blir några rader, men du ska veta att det finns så mycket som vi är så många som vet som inte får plats här. Så att du tar det med dig också. För Ella, du har mer än i 50 år spridit kunnandet om Västerbottens unika råvaror och lokalt förankrade mathantverk. I radio, TV, böcker, så har du genom åren med din varma personlighet och pedagogiska förmåga väckt intresse för västerbottnisk mat, både här i Sverige och utomlands. Du har hållit i otaliga matlagningskurser i länet i syfte att bevara och utveckla den västerbottniska matkonsten. Och för inte så länge sedan var detta ett kulturarv, ofta kvinnors kulturarv. Hotat av masskonsumtion och glömska. Men idag är lokalt västerbottniskt mathantverk en av regionens viktigaste tillgångar. Och för det så kan vi tacka dig, Ella Nilsson. Tack och grattis. Ledarutbildning och då skulle vi skulle få bli en svamp alla som gick och då fick jag blev rynkad tofsskivling, rynkad och grå i toppen och så får jag en sån nu. Den är din. Tack. Då undrar jag om det är någon som vill säga några ord till vår streamade publik. Inte? Då tycker jag att vi sätter oss till bords. Och igen, grattis och tack.